Here, Ryder. Random start. Riders ready. Watch the gate. Och då är Fabian i sin vitblåa press. Han tar upp ledningen, han går in som tvåa. Men här gäller att bevaka sin plats, man ska avla de fyra första. Första och andra platsen och tredje fjärde platsen. Då gäller det att Gabriel Rosnar på en femte plats. Rappar på för en bra tur efter att han har fungerat. Men sen är det här loppet. Det kommer bli jättetajt. Jag får båda mina lag att göra. Det är på håret. Och så trea kommer till ett tag i första minuten.